Ok. Et on peut faire hoche. Je me dé. Ben non, il y a mes top lift en. Ok. Jaha, jag syns. Kalas. Jag finns, vet du fan. Nu bara sitter jag och spanar i mitt stream-program. Hej Jakob! Comic Sans på tunneln. Japp. Okej, okay, nu har vi åtminstone två patcher. Nu fan. Nu kör dags! Jag väntar fortfarande på lite AMD-spons. Shoutout till AMD. Dessa fingrar, ja, fan, det startar kvällen med ett knak. Ett schysst knak. Soundtracket är... Bara svara på ett meddelande. De har en ganska schysst soundtrack överlag. Tror jag. Jag har inte kört Deus Ex 2. För jag brukar låtsas som att den inte finns. Men... Men ja, Vänta nu. Skön cyber... cyberpunkig stämning. Gud. Så, vad fan händer med min framerate? Gud. Det är snabbande. Vad det nu är. Det var någon sorts nervnätverk, jag vete fan. Texturen var förjävlig. Men löven är snygga. Men inte huset. Akrobatiska konster. Jo, det är verkligen. Det är, jag har fan ingen minne av det. Anti-Aug Taggart. Kommer ihåg det här namnet, Taggart. Han dyker upp mer. Jag tror att det är han, kanske? Minns man inte. Snurrade runt liksom så bra PGA de sköt dig. Alltså, så vet jag min psykisk stealth är helt okej. Okay. Efter ett par omladdningar. Ska vi
hitta vårt jävla kontor nu. Vad höll vi ens på med? Ska vi se. Give the typhoon to Pritchard. Så va? Först tänker jag fan checka vårt kontor. Från en våning till. Nej. Nej, inte här inne. Security manager. Ah, here they are. Okay. Jag vet inte om det fanns någon kul längre på kontoret, men... Ja, jag började nog själv med, ja. Men det gick över då. Och Jensen kan inte sitt eget lösenord. Ah. Mandrake. Så. Okej, men om ni hann se det, för att jag stängde den där grejen jäkligt fort. Men det stod också att det var samma inloggning på Jensens hemdator. Vilket känns lite fucked up att... Han på kontoret sitter och skriver. Jensens inloggning hemma. Men... Vad vet jag? Ja, Greg Thorpe och Josie. Det var de gifta paret som jag kände nu. Det är en robot de söker. En ganska spexig sådan. Så. Jag känner också lovande att påsen är 58% full och att den är 58% klar. Men... Jag vet inte om ni minns så mycket vad som hände. Vad vi gjorde förra gången. Ska inte hoppa ner på det. Så funkar. Den åker upp, vad fan? Men ja, så förra gången så blev Seraph Industries attackerad av godtyckliga skurkar. Han blev slängd genom en glasvägg. Och fick lite schyssta augmentations för att lösa den skadig situationen. Sen kom jag tillbaka till jobbet som säkerhetsansvarig och blev genast iväg skickad på uppdrag. Och så lyckades vi rädda den här typhoon-prototypen. Och ryktena spelar svårt här inne. Well, if it isn't Mahatma Gandhi himself, come to honor us all with his life-preserving presence. If this is about the typhoon, I'll get to it in a minute. Now, Pritchard. I didn't risk my neck to have you lose it in a pile of CPUs and SCSI adapters. Well, look at you, using the big word. Don't think, just because you hacked through the plant security system so fast, that you're an expert on everything computer. There's a reason I can't examine the typhoon yet. Do tell. For your information, I am running a diagnostic sweep on our network and router security to find out how Sanders' hacker got a hold of our codes. I'd have thought the first question to ask is, whose codes were they? Unless you already know.
Stick to kicking down doors and shooting people, Jensen, and stop trying to do my job. I guarantee you we'll get along better that way. Det känns lite fucked up att de har Scuzzy i framtiden. Vi kom fram till det här var typ 2057. Jag tänker att det borde vara typ såhär SATA 15 eller någonting. Hej Alice! Tech Haven. Vad fan är det här för skit? En powerbar. Don't mind if I do. Jag tänker också att de har någon sorts av nanoglas som inte blir skitigt. Men. Vad vet jag? Registered trademark. Ja, risken finns i och för sig. Okej, nu ska vi ta hissen upp till chefen. Jag kanske inte gör det därifrån. Nej. Jag tycker bara hissarna, det var jobbiga. De är ju... Det är ju nice att de är på utsidan såhär. Så de får lite schysst utsikt i två sekunder. Men det är ju... De är bara små, fan. Jag är väldigt godtyckligt maximum load. I'm telling you, Hugh, he might not have put the gun in Sanders' hand, but it was Taggart's speech to the UN that started all this. William Taggart is nothing if not a shrewd political operator. You know that, David. Shrewd political operator. For the sake of appearances, I have to look him in the eye and let him bullshit me? With a smile. Always with a smile. We'll talk later. Yeah, you wanted to see me? Yeah, how are you feeling? I've had better days. Well, when we're done here, check him with Dr. Markovic at the Lim Clinic downtown. Get her to get a checkup. You insist. Listen, about Sanders? Yeah, about Sanders. What the hell were you thinking? Letting him slip away like that? I sent you in there to take care of things. Have a good float. Mm, jag tror han faktiskt har en cape. Och en typ spexig käpp. And I did. The Typhoon is safe. Sanders didn't know about it. He didn't even know his hacker was augmented. He's not the mastermind behind this, boss. So you cut him a break? The man broke into my facility and took hostages at him. Men gud, tog det lugnt. I thought you were ready for this. I am. Today's attack was just a shell game being run by somebody else. I intend to find out who and why, so that it never happens to anybody again. Good, because so do I. That hacker in Sanders' group, you're sure he was augmented? I pulled his cables out myself. Yeah, well, the police are saying he's not, and they're refusing to let me see the body, no matter how much money I threaten to pull from their retirement fund. Maybe someone else is offering more. Mm-hmm. So what do you want me to do, boss? We have to get a look at the corpse. You still got friends in the force. You think one of them will let you into the morgue? Depends who I run into. Get over to the station and find a way inside. Because if that hacker was augmented, his neural hub might tell us who he was. Contact him when you've gotten a hold of it. Yeah, sure. You got it. Inga problem med att bryta mig inom snuten. Okej, nu ska vi se. Nu har vi fått en praxis points.
Hela tre stycken. Shit. Nu kanske det är dags att fixa lite grejer. Jag är bara inte säker på vad. Jag kan ju tänka så här. För som jag sa förra gången, så jag har ju kört den här förut. Jag försöker minnas vad som är bra att ha. Större inventory. Kan vara nice. Chipsgömma. Ja, men det blir väl den här som. Vad har vi mer? Immune toxic gas. Gas grenades. Inte jätte... Nej, vi kan köpa en typhoon. Vi ska förvisso köra den här super stealthy. Men bossarna måste ju ändå dö. Social enhancer. Ja. Den är man ju. Cloaking system. Det är liksom. Jag minns cloaking system från första spelet. Där har man inte det här energimätarsystemet på samma sätt. Här är ju de här batterierna uppe till vänster. Men då i första spelet så är det bara en mätare typ. Och så plockar man upp små batterier som fyller upp den. Inte batterier, men energiceller eller vad fan det är. Men den energimätaren verkligen dräneras till noll på typ ett par sekunder när man är osynlig. Så det är ju inte jätteanvändbart. Adam, were you just speaking to David? Sprintas, men jag bara, I didn't know he'd finished his call. Is everything okay? As well as can be expected. Right, like I know what that means anymore. The phone's been ringing off the hook ever since Jill Taggart's little press conference this evening. Taggart. Sarah was speaking about him when I walked in. What's the founder of the Humanity Front saying about us now? Oh, he's all sincere this time. Denouncing all the violence that's been committed against us, offering to come here in person to express his deepest sympathies. Right. No wonder the boss seems grumpy. Can you blame him? If it were up to Luddites like Taggart, you would have died on that operating table. The problem is, he knows how to play on people's fears. Tampering with human biology can be pretty scary. Tell that to all the war ants whose lives have been improved because of it. But if Taggart has his way, if he can sway popular opinion enough, then the United Nations will be forced to take a stand. Mark my words, that man is trouble. You look. Det är fan mycket att göra när man ska typ streama också i de moddan Facebook-grupp samtidigt. Så ni får ursäkta mig lite disträ. Jag försöker passa på när jag är cutscenes. Report your office. Jaha. Jag var där nyss, men okej. Det här är just det. Hej, Jensen! Man, it's good to see you. I'm glad you're back. How are you holding up? I manage. I'm sorry about Megan. I know it must be hard. For a while, we thought you were a goner, too. Everything's going to shit. The attack on HQ, and now this mess with the factory. Yeah, tough times all around. How about you, Corella? You okay? I don't know. I fucked up. I mean bad. What happened? Well, a couple of months ago, me and Tyndall, you know, one of Pritchard's techs, we started sneaking out some neuropazine from one of the labs. Jesus, Tim. You realize this could get you fired, worse, arrested, if the company chooses to prosecute. What were you thinking? I know. It's just...
It's complicated. I didn't want to do it at first, but there were good reasons. Anyway, now I want out, but Tyndall has security footage of me stealing the stuff, and says he'll expose me if I ever stop helping him. I'm in a bad spot, Adam. I need that footage. I know you're busy with everything that's going on right now, but I could really use your help. About Tyndall. Tinder. Pretty ballsy stealing a patented drug from a secure lab. How'd you manage to do it? Both Tyndall and I worked the night shift every other week. I stashed the neuropacine in a bag while he edited the security footage. Guess he kept part of it. Neuropacine? What could you guys want with an anti-rejection drug for augmentation patients? Reselling it? Providing a competitor? Why do you automatically assume I was trying to turn a profit? And who, Adam? My phone. Us. How about Tyndall? Can't you reason with him? You could try, but Tyndall's a pretty driven guy. I mean, the guy's like a rock. You need a Casey Og or something to crack him. I got it covered. Tim Quinnhoff and Casey Og. And I should care about this because... Damn, Adam. Are you really going to shake me down like this? That's cold. I'm hurting here. Look, I may be able to get my hands on a weapon mod for you. Jeez, I never thought I'd have to buy your help. Well, gee, jag ska bara riskera livet och jobbet. What is it exactly you need me to do? I need you to get back that security footage Tyndall has on me. It's probably in his apartment. On his computer, maybe. So what? I just look him up in the phone book? His apartment is near Brooklyn Court. It might be tough to get in because his building has a large security gate protecting it. Well, that's just great. Hacking the security gate is possible, but would require advanced hacking skills. You might have to look around for an alternate path. Maybe use the fire escape or something. Yeah. All right. Tell me more. Really? Wow. Thanks, Adam. I thought I was done for. The security footage will probably be on his apartment computer. Meet me in front of the subway station parking lot once you get a hold of it. I got it from here. Okay. So now we've got the first side quest on time. Och även då två stycken main quests eller missions. Det är main missions men det är side quests. Två side quests. Ah, just det. Located near the second street gas station. Ja, men det blir fan perfekt för där finns den här vapenhandlaren. Nu kanske vi kan sälja lite skit. Fixa en ljuddämpare. This whole thing just brings back bad memories. I love working here, but it's hard knowing that at any second... God, can't talk about it. What if another bunch of radicals burst through the door, like right now, and start shooting? I know. It's so awful. Because you'd be the first to... Jag vet hon kollade på mig. You'd be the first to what? Någon har en kombo med henne. Forget it. Ut på gatan. I vackra Detroit. Mrs. Reed? Adam, I'm sorry you startled me. And please, call me Cassandra. You and Megan were together long enough. I was waiting for you. Out here? Why not come meet me inside? I don't know. I guess I'm just not ready. This is where you What's were. What's up, but to me, Ben Franklin, this is also the place where I lost my daughter. I know what you mean. It's never been the same for me either. I guess it's not meant to be easy. It seems there's just no right way to deal with something like this. And I can't even begin to imagine how things have been for you after all you've been through. Yeah. A lot of things changed 6 months ago. I can't get over how much they've changed you. Okay, at first, I couldn't even believe you were still alive. How do you handle all of this? Oh, yeah, there's something.
I never asked for this. They say they saved me, but I'm not sure saved is the right word. I understand your anger. I wouldn't take too kindly to people making that kind of decision for me, either. But that being said, I, for one, am glad that you're still among us. Can I ask why you wanted to see me? Yes, of course. I'm sorry. I'm here about Megan. About what happened to her. Or rather, about the investigation into what happened. What about it? Well, simply put, I feel something is not quite right with the way the case was handled. Mm-hmm. You think there was some foul play involved? I do. Call it mother's intuition. But when speaking to some of the investigators, there were a lot of inconsistencies. And then I met this detective, a man called Chase. He agreed things weren't handled by the book, although he has no proof. And now you want to find out more? I'll never hear my daughter laugh again, Adam. I'll never get a call from her to ask how I've been, or have the chance to ask her about her day. You stole it from me. However unjustified this all is, Megan Ebooks. I still want to know why it happened. You're not the same, Adam. And we've yet to see if it's for better or worse. But I know you loved Megan. Please, will you help me find out what really happened to her? Yeah. I never got a chance to investigate the attack myself. I'll look into it. Thank you. This means the world to me, Adam. Really. The first thing I'll need to do is meet with this detective, Chase. Good. He works part-time as a security guard in an apartment building on Brooklyn Court. I'll be waiting for you in your apartment lobby once you're done. Why does a detective need to work part-time as a security guard? Oh, he retired soon after the case. I don't really know the details. Maybe he'll tell you more. I'm on it. Okay, just a minute. You are here. So down here, Ian, downtown apartments. Daddy Greg Thorpe. Daddy Cliff de Hoonan. Chiron building. Did that Jensen Bubri off of me? There we go. Hur awkward att flytta under kartan. Ah, limklinik. Dit borde jag gillar toaletten har gjort märkt det här. Så jag kan gå dit först. Jag får med att vi bara får ett gratis praxis kit. Små jogga hela vägen. Springer fan lite bort. Ja, där är den övergivna gasstationen. I for one approve of these protests. These lone people are drug pushers. Some of them are rich while the rest of us are suffering. I wouldn't know about them. Received on you last week. Should I start rolling up my sleeves? Surprisingly, no. I see no trace of glial tissue buildup in any of your charts. It's been 6 months, Doc. Shouldn't I be under opposite shots by now? One would think, but these test results show no signs of implant rejection. If anything, the bond between tissue and electrode seems to be getting stronger. So I'm free to go? Well, Mr. Sarah did ask me to discuss another topic with you. You are aware that several precautionary measures had to be put into place during your first surgery? Not all of my implants were switched on, I know. The damage caused by the hematoma had to be taken into account. Your brain needed time to recover, to get used to the mechanical neural processors and turn them on naturally over time. Cut to the chase, Doc.
What does Seraph want? He feels that you might be ready to speed up the activation process using special software known as Praxis Kits. You mean I don't have to wait for my augmentations to kick in naturally anymore? You can, if you prefer. But Mr. Seraph did make a generous donation to Lim in your name, thus ensuring that Praxis software linked to your particular neuro enhancements would always be available to you and you alone. Please, take a look. Typhoon ammo. Kanske kan man inte faktiskt ha en Praxis kit. Det här var ganska mycket pengar, kanske på någon. Jag har fått med hypostim. Tre energikällor. Shit. Okej, vi måste gå och sälja lite skit. Use it in good health. In good health. Här stelas det var kö jag sett på länge. Protesting is not against the law. I know that, officer. But some of those guys were carrying tire irons and setting garbage cans on fire. And those were the ones we arrested. The rest were merely exercising their right to research. What about my right? Okay. Adam, are you finished at the clinic? Yep. For now. Good. Right now I want to know who that corpse is. Head over to the police station and get his neural hub. And Adam, if you can't talk your way in, consider making a strategic retreat. There's got to be another entrance on the side of the building. Ja, men det var verkligen en sån här klassisk svennekö. Det var så här 5 mil emellan. Sup? You got anything you want to buy or sell? I'm the guy you want to deal with. Everything's on the computer, right at your fingertips. Där är det man säljer grejen ut. Jag bara, åh! Tranquilizer darts, fantastiskt! Och, well. Så, det här kan vara pistol man måste ofta ha. Men, nej, det är kanske. Nu får vi vad vi kan. Oh. Så okej, okay, det funkar för vilken vapen som helst. Köp en sån. Nej tack. Nej tack. Det kan vara så ofta ha, kanske. Ta två sådana. Tänk att om det kommer något sådär typ... Att det får asblott om man måste... Låsa upp någon med dörr eller någonting. Be sure to tell all your friends. Just not the cops. Jävla kul. Okej, nu ska vi se. Grayson hooked me up with some real tight merch. Those odd lovers get in my face. I'm behind you, bro. Grayson, where he at? No, what that was Detective mean, Chase. He been running shit through that abandoned gas station. But, what the hell? I thought we should. No, what the hell? Oh, word, I wanted to get some upgrades from
Shepard. Hello there. Well, you must be Adam Jensen. A keen observation. Mrs. Reed told me you might pay me a visit. And don't take this the wrong way, but you're kind of hard to miss. I'll try to take that as a compliment. She told me you might have information regarding Megan Reed's case and the attack on Seraph headquarters. Oh, boy, what a mess. Total pissing match. We had the feds on our ass, orders from three different departments, and pressure from so many lobbyists it felt like being the scrawny new kid in the prison shower. It is a very high-profile case. Mrs. Reed said you thought some procedures were overlooked. You got that right. I mean, you know how it is. Mrs. Reed told me you used to be a cop. There's always cases where you see the way the officers take shortcuts. But this was different. Different how? Too much stuff got overlooked. People seemed way too eager to jump to conclusions. And every time I was remotely insistent, I got turned down by ranking officers. People wanted to bury this thing fast. That's never a good sign. Surely you have something more substantial than this. Yeah, well, that's where you come in. I got a couple of leads I could never fully investigate. I started poking around, but these government-type agents just gave me the creeps. I got scared. Months away from retirement, I didn't want to fuck things up. But you? You obviously have the means to get to the bottom of this. So what have you got? First off, there's a rumor that the order to close the investigation came from higher up, maybe even outside the local department. Anything like that would have passed through Captain Penn. There might be traces of this left on his office computer. Guess I'll have to pay a visit to the local precinct. Well, while you're there, there was an officer assigned to the case, Chet Wagner. He's not what you call a choir boy. Chet Wagner. And when he suddenly got brought on the case, I got suspicious. Somebody wanted him there. And I'm pretty sure he tampered with some of the evidence. You should talk to him. Find out what he knows. Okay, I'll have a little chat with Officer Wagner. You'll most likely find him in the lobby. He got retrograded from his conduct, and he takes depositions now. Amy. He won't budge easily, but I'm pretty sure you can find some dirt on him on his desktop. Mm-hmm. His office is on the third floor. You might find something there to help loosen up his tongue. Anything else worth looking into? Yeah, when the order came down to close the case, the bulk of the evidence was stashed in the storage locker. Maybe you can find some interesting stuff in there. It's on the alley right next to the station. The code is 4891. But I know an outside agency had access to that locker, so be careful. Well, thanks for the heads up. It's nothing. And, please, don't bother coming back here with details. Don't get me wrong, I'm glad to help. But the less I know about this case, the better I'll feel. Okay, det jag skulle säga. Den här personality type-bubblan som svävar. Den fick vi då för när... social skills augmentation, vad fan det heter. För då, så tanken är att den ska se liksom vad personen pratar med är för typ. Och det ska då hjälpa den att att välja liksom rätt taktik i snacket. Och ja, alltså det dyker upp mer sen, för det finns Det kommer inte med en sån här snackboss. Men det kommer dyka upp i varenda konversation. Här var det inte så nödvändigt, för här var det ju inte ens en diskussion. Det var bara att han rabblade upp massa svar. Men... You said an outside agency may have tampered with a storage locker. What did you mean by that? Well, I've seen... I've heard that government agents may have locked up some of the more... sensitive evidence in a safe inside the locker. Come on, Chase. What are you not telling me? Damn it! Okay, listen. I snooped around that locker before and found the safe code. Mm-hmm. But I kinda got caught by one of those guys. He knows I know, Jensen. If I give you the code, they'll know I talked. Call me negative, but I can't think of a nice outcome to that. If I give you the code, the government code. Okej, men fan, nu får vi... Han var ju Omega. Så, susceptible to pressure. Nu kör vi. I want that safe code. And you know I have the means to make you talk if I want to. Look, men det var kassaskåpet. I've been threatened by mobsters, gangers, pimps and dealers for 40 plus years.
And it's not like I gave you nothing. So come on now. There's no need for these unpleasantries. What? You have to help Mrs. Reed find out. You said an outs... Well, I've seen... I've... Come on, Shay. Damn it! Ah, fan, fick vi inget till försök. Jag vill hacka skiten. Ugh. Ja. That's all I need. Nu ska vi se. Så, jag köpte en augmentation här. Social enhancer. Ja, så analyze people and persuade them into following certain courses of action. Så att säga, vid speciella punkter i konversationen så kan man då typ blåsa förmånen på dem och bara hej, lyssna på mig. Så ni kan bara läsa den här rutan så ska jag bara knäcka min kolaburken. Keep track of the number of times each personality type lights up. Alltså varenda gång som jag såg någonting hända så var det Omega. Men tydligen så hjälpte inte det. Ah, ja, okej. Okay. Whatever. Nu ska vi se. Vad fan? Ja men vad fan, Greg Thorpe. Han ska ju... Han bor en våning upp kanske. Det var onödigt trapphus, det är såhär, ja det finns en dörr här och, well. No gear. Det finns seriöst en familj som bor i hela huset. Welcome. Sup dude? I'm glad you came. I can never properly repay you for what you did, of course, but I would like to help out any way I can. What do you have in mind? There's a gentleman named Seurat who works in the area. Mm-hmm. His business causes him to move around quite a bit, but at the moment he's occupying an apartment in a building on Earl's Court. If you mention my name, he'll give you a discount on his wares. He's in... he's a gut rock. Oh, this is a new method of something like that. Growing up in my old neighborhood, you learn pretty quick to cultivate certain types of relationships. Alltså Greg, vad fan? Du kunde inte ha nämnt det i ditt mejl. Nu har jag varit där och shoppat och bara, jag fick så här rabatt ut dig. Bara, tack för det, din jävla nörd. Nano augmentation, ja. Ja, jag kan inte läsa igenom det, men så nano augmentation, det är det som... som är i första Deus Ex. För det är ju... utspelar sig ju efter det här. Rent kronologiskt. Så där. Och så jag har börjat nano augmentation så att det blir normen. Medan här så är typ ja, alla är mekaniska för att något annat är inte ens tänkbart. Man blir anfallad av en blodfluga. Åh, vad har du köpt för godis? Cyberpaws, cyberfangs and shit. Throw in the ring. Cyber fangs. Yeah, word. We should. What do you call that? Jesus Christ. Hmm. What are these? Let's start the. Okay, it's down here. Hmm. Another security rating 2.
Nej, fan, den kan vi tacka. Ta sig runt. Jag hörde ett mjau. Två krediter. Ingen stuff nu. Jaha, överstuff. Ah! Basketplanen. Nu jävlar. Ursäkta. Okej. Det här ska vara görbart. Jag lovar. Sen är jag bara värdelös på basket. Men... Så det här är Lina simulator. Nej, vad fan? Kom hit, bon jävel. Nej, vad fan? Jag tänker inte ge mig. Det här är en fråga om ära. Och annan bullshit. Hej, Dreamer! Äntligen! Hur gick plugget? Ah, men fan, jag träffade vingen! Kom igen nu. Seriöst? Ghost or noob? Ah, men fan, jag har ghostat ganska bra hittills. Och med det som jag menar, jag har inte ens varit i ett enda slagsmål. Jag bara snackar med folk. Måste göra något så absurd jävla båge. Åh gud, nu kommer donger i spammet. Fuck. Okej, okay, that's it. Wow. Hej, okej. Okay. Jag vill bara skjuta bollen. Okej. Jag tänker att vi kan suga på den karamellen. Och låt de här två ni verkar koppla. Vi kan det är, ja. Okej, till Tinder. Nu är jag säker på att det här är rätt väg, men jag känner att det är... Någon sorts jävla klätter upp tåg alltså.
her clip coming on. Well, here we are now. Here's the game, yeah. Leende funktion. Okej. Okay. Nu jävlar, nu är det sneak mode som fan är. Hurricane. Okej, frågan är om kommer de lacka på mig eller kan jag bara gå förbi? That's far enough. Nej, okej. Okay. Leave quietly and you won't get hurt. Nu blir dock nyfiken. Det där var inte det jag tänkt, men okej. Det visar sig att G är granatknappen. Ett fort med soffor. Ja, men, okay. Turn around, Aug. Vänta, varför använder du Aug som någon sorts jävla slur? När du själv har det. Ja, inne var det. Du med. Det här som jag trodde. Är det dags att levela hacking kanske? Jag har väl ändå... Jag har två praxis. Soft. Fan, vi kör på. Nu jävla. Nu är hackar dags. Okay. Hello, what do they put? Access granted. Jag kunde ha blivit 007, men... Men... Alltså, jag känner på mig att det kommer komma någon genom dörren där. Åh, jävlar vet. Ja, Scuzzy och Ikea. Now that being said,
do hope you can move in. What? What happened here tonight? Mr. Taggart went on to express a sincere desire to stand in front of the general assembly. Oh, hey, sir. So, just guys being bros. Men det var så hackande på en gång. Vad i helvete? Aha. Okej, okay, så vi ska ta oss dit. Det blir så då. Överväg, ja. Jesus. Det kommer fan inte funka. För att vi hade 4 försök precis. Och gott om tid. Ja. Access granted. Super fun. Your boy Tyndall. Huh. Freeway corner. Alltså, jag uppmuntrar all cola egentligen. Men just freeway, fan. Ah, det var hemskt. Uh-huh. Axlar som en dåre. Det där frågan är... För det där var väl inte... Hans... De... Nej, exakt. Den bästa kolan, vad i helvete? Vad säger man själv? Mm. Och så här, bara, men vi har bara stängt av trapphuset och just i soprummet. Som man gör. Woho, nu händer det grejer. Okej. Okay. Får vi en chans att snacka eller? Eller skit jag ner så här, okej. Får vi gå in nu? Ooh, you want to buy or sell something? It's all on the computer. Uh-huh. I'm a friend of Greg Thorpe. Really? Okay, I give you the egghead discount. Yeah. Okay, men då var ju inte samma försäljare. Fan, Thorpe är förlåten. Mm-hmm. Damage upgrade. Don't mind if I do. Alltså min plan är att bara liksom... Vad säger... Trycka skiten ur en pistol. Och med en ljuddämpare på. Så jag tänker att den kan vara... Ganska soft. Men då måste jag hitta en ljuddämpare också. Säg inte att jag precis... Idiot. Idiot. Och jag vill inte bara sälja oss för fan. Hej, Hannas monter. Men... Spännande... Det var emoticon som jag inte riktigt känner igen. Hej.
Hey, Malcolm. You want to buy or sell something? It's all on the computer. What do you want? I'm a friend of Frank Ford. Really? Okay, I give you the egghead discount. Blott en vanlig tittare. Ja, tack. Och en stun gun som jag inte har plats med. Vad fan? Så, höjd upp den. Höjd upp den. Nu gör jag det här. Freeze any trace attempt. Ah, jag kan kränga en sån. Sen en sån. Den där ska vi använda. Så, nu snackar vi. Så, damage up. Så. Så, nu jävlar. Sen lite power bars där. Så painkillers. So now we snacks. Mm-hmm. You fucking know it. Dagliga inventory Tetriset. Så. Now we're snacking. I'm a friend of Greg Thorpe. Really? Yeah. Okay. I'm not doing it. It's okay. Quit quite. Får vi gå in här eller får vi bli mördade? Är hon död eller? Nej, okej. Okay. Extra air deployed in your usual storage locker near the apartment. Det kan inte vara den där. Security rating 4, vad fan. Men vad är grejen med de shadesen? Det är inte shades typ. Jag vet ju sovglasögon. Nej, inga problem här. Inget slagsmål. Här är vi alla vänner. Kan det här vara den där snubbens lägenhet? Tro. Google Glasses. Ah, no, no. Framtiden här. Wow, okej. Okay. Access granted. Mysigt. Piffigt. Så. Vad är det? Är det en option? Mm-hmm. Hacken är ett av vit vad den fortsätter.
Do you mean that? Yeah, Dad, when I find you in the Google. Ja, alltså, det jag gör just nu är bara att gå runt och typ undersöka Detroit och göra lite sidequests. Men nu när lite folk har kommit in så jag kan ju typ försöka summera plotten. Hittills, alltså, jag har inte kommit så långt. Alltså, vi spelar som Adam Jensen. Han är en före detta SWAT. Vad säger man? SWAT-polis? SWAT-agent? SWAT-nisse? Som jobbar som säkerhetsansvarig på Sarif Industries. Och bara var en helt vanlig snubbe. Och sen kom ett gäng typ Radicals och attackerade Sarif Industries. Och det här var så i början av spelet. Och sen hände lite skit. SWAT cats, ja. SWAT flies. Och så blev Jensen slängd genom en vägg. Och fick stor stryk och höll på att dö. Och sen så räddade de honom då genom att genom så här augmentations. Så han har liksom robotarmar, robotben. Typ alla organ utbytta. Ja, nu håller vi bara på att försöka reda ut vad som hände där och då. För nu är han tillbaka på jobbet som säkerhetsansvarig. Och även att hans flickvän eller ex-flickvän var där och blev kidnappad. Så att det finns det också. Så hon är mystiskt borta. Vad fan? Dun, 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 dun. Ja, men fan, det var jobbat. Shit, vi inte upptäckt den. Nu! Det höll länge. Access granted. Så. Kan man dö? Ja, gud ja. Alldeles nyss blev jag skjuten om något nu bara för att jag sköt deras basketboll. Ja, okej, men det är den här Vail verkar vara en sorts journalist. Official harassment complaint från NSA. Herregud. Nej, okej, vänta. Det är bara någon sorts konspirationstyp kanske. Rainbow. Okej, hon är någon sorts harist. Som säkert har rätt, för att allting är skit i Deus Ex-världen. Men ja. Vänta, nu lämnar jag upp hacking så vi skulle kunna ta oss in i den där dun som var där. Då får hon gå ut igen, helt enkelt. Men herregud!
Så jag var dumt att ha den där på granatknappen. Eller att ha en granatknapp. Fan. Så tror jag att autosparade den typ nyss. Ja, allting är väldigt rent. Inomhus va? Sen tror jag att det är en väldigt generös autosparning. Okej. Det är då basketbollen som jag sköt. Ja, alltså granatgrejen, det är för att på G kastar man granater och på H så hölstrar man liksom vapnet. Och well, jag försöker liksom lägga undan mitt vapen hela tiden så jag inte ska gå runt och hota folk i onödan. Okej, nu jävlar. Like you do, huh? Men. Bam! Seriöst, det är sådär eller? Okej, nu. Jag vill bara... arg och provocerad. Nu är hackalax. Skjut bollen. Ja, men jag sköt i bollen förut och då blev jag bara direkt typ skjuten rätt i plytet med en hagelbössa och den där snubbarna så tog det. Och well, mitt plyte blev inte så glatt av det kan jag säga. Jesus Christ. Access granted. Jag får kasta bollen på människorna. Jag kan faktiskt testa det bara för att se vad som händer. Vart tog bollen vägen? Ja, där. Jag blir fort med bollen. Ja, där nere kanske är den bakvägen. Kastar mig nu på bollen. Well. Okej, nu ska vi se. Jag sparar först. Jag trodde faktiskt att det skulle bli lite upphör. Nej, men jag vill inte plocka upp containern. Jesus. Okej, ja, det... Så bra gick det. Men okej, vänta nu. Ja, men jag... Det går att kasta containern, men jag har inte levlat tillräckligt. Så jag är inte stark nog att göra. Nu ska vi se. Så, bollen är där. Det där var väldigt skönt avspänd ställning. Just chilling. Nu ska vi se. Hey! Så jo, det går att kasta dem på bollen. Nu, kom igen. It's a goal! Nej, nästan. Åh, nej! Slut med energi.
Jag vet, ingen dog ju. Det vet man ju in. För jag sköt dem bara med en tranquilizer rifle, så de somnade bara. Och sen det här var en liten, det här är bara en stun gun. Så det är bara liksom en mysig liten taser. Bra kast, ja, tack. Vad var det han hade? Alltså, rent teoretiskt, jo. Nej, han dog inte. De bara somnade. Det är bara sämnpilen. Tja. Vänta, vad fan är det nu? Tja. Du? Vad är det här borta? Well, det var inte planen. Ah, det här är huset där Jensen bor i alla fall. Nej, det är ingen plot development alls. Men det är också så som den här biten spelar ting. Jag kan säga det. Först händer massa skit i början. Sen händer massa skit på fabriken där. Och sen är det bara såhär, ja men fan, springer runt till Detroit och chillar lite. Och då springer man bara runt och leker. Men nu kan vi försöka faktiskt ta oss in här till den här Tindle. Och göra någonting. Ursäkta. Ja? Varför ligger bara toapapper på gatan? Eller typ stora batterier, jag menar. Wow, där ligger du. Ja, du lever. Soft. Så många gubbar ner bara för mig. Nu fick jag en praxis point för att jag gick in genom en dörr. Mm. Det gick inte att ta toapappret. Fan. Men Jensen kanske aldrig skiter, jag menar. Han är över och augmenterad. Ah, hacka fortare. Access granted. Ja, det var nog hushållspapper i och för sig. Jag fick en praxis point. Men jag tror att jag fick XP bara för att jag liksom gjorde ett quest-steg genom att gå in i den dörren. Så då levelade jag. Nej, fan, det beror på mycket man spolar ner. Alltså, det var en ganska lätt augmentation. Det räcker med att ta en kork. Det luktar tyngre skit. Ja, tack. Okej. Okay. Nu ska vi kolla hans data. Det här vet jag inte om datan, det var hans gaming-tablet. Fick du tänka på miljön? Ja, jo, förvisso. Jag vet inte vad ditt är hushållspapper vi gjort av. Papper som du kan generellt, men liksom
Det är mest bara för att det blir stopp i tomman, inte för att det är svårt att lösa upp eller något sånt. Hur kom vi in på muggpappets dialektik? The gate code is 0002. Ingen jävla Hegel i chatten, fan. Va? Jesus Christ, vad fan händer nu? Hegel är fan bannad överallt. Så kan det gå. Men också att han ändå såg mig, så då tror jag inte jag får ghost. Vad fan kom in på Danmark? Vad fan hände här? Vi ska lätt fixa en Hegel emoticon. Subscriba nu! Upp! Men för fan, du har hostile igen! Han ska inte se mig. Han sover bara, han fick bara typ 20 000 volt i pungen. Men nu får jag väck mig bara. Kom inte in på toa för fan, det är upptaget. Vänd dig om. Så. Vad hade du att säga? Need the shit. Sånt. Gör Legoland till egen stat. Där, nu snackar vi. Folkrepubliken Legoland. Ja, men fan, du skulle få igenom 20 000 volt i väven. Du skulle få igenom din nacka och ganska mjuk också. Min med. Jag slappnar av varenda jävla muskel. Security rating 5!
Jo tack, jag märkte det när jag var i Malmö. Och bara typ, åh! Vilken trevlig person. Och sen bara, vänta, vad vill du skriva om på det här? Det var så spökigt. Men det här är en utmaning om något. Kom igen. Älskar danskar. Nu har ju fan gått för långt. Danska kramare bandas omedelbart. Ja, mer hundar i chatten. Mer hundar, mindre hegel. Ja, du kan lyfta den även. Soft. Okej, vad är nästa steg? Gå till snuten. Ah. Det är han som står här och chillar. Jensen, what are you doing? I think you know why I'm here, Tyndall. I want Corella's security footage back. I don't know what you're talking about. I'm Seraph Industries' chief of security. I'm pretty sure I can find out about an edited security tape, so don't bullshit me. Ah, shit. Listen, Jensen, I never wanted things to get this bad. I'm not a bad guy. I feel for Corella, I really do. But sometimes, for a good cause, you have to get your hands dirty. Oh, there's a good cause now? Oh, I see. You think I'm selling the stuff, right? I understand why this would seem like an obvious motive, especially to an ex-cop. But trust me, you shouldn't always take things at face value. I'm not selling the neuropazine, I'm giving it away. Giving it away? To who? To the people who need it. You think everyone gets augmented by choice? No. Shit happens. And then what? You're saddled with neuropazine injections for the rest of your life, and that shit costs money. But what choice do you have? Without the drug, you'll die. Rejection syndrome, crippling pain, that just ain't right. So I did the only decent thing to do. I stepped up. I can respect that, but blackmail is still blackmail. Corella wants out, and I'm here to make sure he gets out. Man, this whole thing is becoming way too much trouble. I've even got two local pushers on my back because they say my philanthropic actions are undercutting their profit. That's not your only problem. A gun-toting client was waiting for you in your apartment earlier. Really? In my apartment? Shit, the dealers probably sent him. Tell you what, I'll deal with the client later. You take care of the dealers, and the footage is yours. Yeah, sure. Okay, I'll help you out. But you better not be playing me. You give me way too much credit, Jensen. I'm a security tech, not a hardened mobster. The two pushers go by the name PG and BK. They hang out in the alley near the basketball court. No. Just make sure they never bother me again. You're asking me to kill them. Well, that's a bit drastic, isn't it? But it's your call.
as long as you leave me alone. Whoa, the important thing is you need to take care of both of them. Okej. Nu fuffas på gången, tack. Är det här för Dora? Fy fan. Jag undrar. Hatten såg för jävligt ut. Fin hatt, är du skön? Alla som inte hatar hatten kommer bli bannade. You hear what Lazarus been saying? This country's falling apart, man. States are looking to leave the union. Oj, oj. What the hell? You've been reading the super spy manual or something? Long coat, check. Sunglasses, check. Attitude, no doubt. Ja, han har snabba glasögon. Undrar vad... Typ normala glasögon? Fast fult modellerade. Ah, Cuba Cola. Fan vad nice. Okej. Men du kan sänka med ett kast. Jag trodde han var snygg, men det var han inte. Ah, nej. Åh, hupp. Alltså, studsade den över honom. Nej, det dög inte. Jag kan typ klättra upp här och sen bara snipa honom eller någonting. Det är ju sex modepoliser, men du kan ju göra fan på. Okej. Det här är också ganska otillfredsställande egentligen. Det är såhär, när de vaknar allt de kommer veta, bara så typ ah fuck, någon satt en pil i kinden på mig. De kommer inte ha en aning om att de ska liksom ge fan i Tindall, eller vad nu poängen var. Det kommer vara så här, ah shit, någon jävla dåre drogade oss. Det jag försökte göra var att nu så var det faktiskt dags att sänka de här två. Vilket jag nu gjorde med mitt sömngevär. Allt då för att blidka den här snubben Tindall. Som då i sin tur håller på att utpressa snubben så att vårt kontor och vill ha vår hjälp. Så nu har vi tagit hand om de där två medicindealarna, vad fan de nu var. Alltså det är inte så våldsamt egentligen, de bara somnar lite. Look, I told you. If you want me to give you that security footage, you're going to have to get those pushers off my ass first. Det. I've taken care of the dealers. Now hand over the footage. Thanks, Jensen. Listen, I know it's not something you did from the bottom of your heart, but still, you saved my ass. Here's your footage. Hmm.
Listen, Tyndall. I know your heart was in the right place. Augmentations are a complicated issue. Jag tyckte på, men inte säker från den vad det hette, men ja. PBG och Jeff. But the end still doesn't justify the means. That's where you and I are different men, Jensen. You follow the rules, but fail to recognize that the rules are written by those in power. Me? I'm willing to do what has to be done. Well, din kantiga jävel. Så jävla edgy. Alltså han har en poäng, men vad fan. What'll it be? Mix up. Sen. See you soon. Ja, exakt. Så Tyndall kunde inte gå själv och typ skjuta där. Han tyckte det var okej om jag, ifall jag skulle mörda dem. Han bara, ja fan, kör på. Han kunde inte vara step it up själv och gå dit. Waiting in front of the subway station. Ja, det är väl han som står där. Ja. Tim, tell did you get it yet? Adam, please. You have to get that security footage back. The Mario Galaxy is spooky som fan. I got the footage. You owe me one too. Yeah, you got that right, Jensen. I mean, thank you so much. This is my life I just got back. Here, there's the weapon mod, as promised. Listen, I know you were trying to do a good thing, and I respect that. But you should do it through proper channels. Next time you might not get this lucky. Yeah, you're right, Adam. Det finns väl ingen humor i etik här spelet. Listen, thanks. Tror jag? Kanske. Osäker. Kan det hoppas. Okej, vad nu? Okej, nu ska vi till polisstationen. Hälsa på snuten, hälsa på snuten. Så här har vi den enda överlevande medlemmen av Prodigy. Man, this town is dead. I should have just moved Bill Dillon. Han dansar i taktisk nygentrumma. Varför kollar ni på den här? Seriöst. Vänta. Vilken onanist? Va? Alla skyltar lyser. Alltså det är typ 30 sekunders delay mellan mig och chatten. Så kan du specificera vilken skylt? En till för då. Precis vid ingången. Ja, där. Eller? Ja, de här med mig då. Hmm.
do it like this. Ah, folk är det var ju knata runt, så det kanske blir inte på sig. Eller så bara, ifall det är en jävla onanist. Så kan det också. Punk. Jag undrar vart vem är på väg. Cyberpunk, ja. Där satt du huvudet på spiken. Officer Wang. All the media speculation surrounding that hostage situation in Detroit has just Hey, how are you? Thanks to the arrival of William Tiger. Jag tänker gissa vilt att det här är en utvecklare. Cyberpunk. Ja, alltså med tanke på hur pass augmented Jensen är, så där var en konversationsskript och chill. Att ni bara är civila. Ja, what do you want? Information. Then go bother the receptionist, Chrome Boy, instead of wasting my goddamn Chrome time. Boy. Not that kind of information. I want to know about the Seraph Industries case. Ha ha! And I want a blowjob and a vintage 05 Bard GT, so I guess we both keep on dreaming. Huh? Metalhead? I know you handled the critical evidence linked to the case, and I want to know about it. First off, I don't know what the fuck you're talking about. And second, even if I did, what makes you think I give a shit about what you want? Now, I strongly suggest you take your high-tech toaster-looking ass out of my way before I handle you. Jesus Christ, on those gun. Are you deaf? You talk tough, but we both know that's all you can do. Deep down, you're nothing but a coward. Well, you trust me, tough guys. I'm the real thing. If you don't give me what I want, I'll beat you up. I'll kill you. Ah, now listen, man. We obviously got off on the wrong foot here, right? I don't want no trouble. Talk. Okay, look. I just came in one morning, and there was an email with my new assignment in it. Official business. But there were also specific instructions. I had to check out the lab for footage from an Intellicam. They told me to take it and leave it near a garbage can somewhere near the lake. What was on it? Well, it's not crystal clear, but mainly it shows the boys who attacked Seraph as they were breaching the labs. And it looked like they were bringing something in with them. Impossible to tell what. Who asked you to do this? You think I know? Orders are orders around here. They always come from above. Nobody asks questions. Do what they say, and you hope you don't end up like Secretary Haas over there. To offer my deepest sympathies and assure him that these attacks are in no way... Härlig info.
Men Hannas Monter, vem är du? Har du Twitter? Och samma fråga till en fin gris. Jensen, I have a message for you from one of your former colleagues, a detective Alexander. Jenny, what did she want? She said she could use some help if you could make your way over to Grand River Road. Mm-hmm. And might I just add, as wonderful as it is to have you back at the office, I am not your personal dating service. No, no, men vad kul. Det är trevligt när Twitch funkar så. Jag tror inte att någon någonsin har bara snubblat in via Twitch. Annars är de flesta är som folk som följer någon av oss i kamratpatrullen. Jag kanske borde förklara vad kamratpatrullen är och göra någon sorts reklam för vår grej. Jag klart ska ha Twitter. Men alltså kamratpatrullen, vi är fem pers. Som alla twittrar och typ känner varandra via Twitter. Och vi, ja men vi delar på den här streamkanalen. Och tror jag som. Och vi kör. Alltså vi kör lite då och då, men vi kör varje tisdag, torsdag, lördag, söndag, garanterat. Ja, exakt. Så vi är fem pers som äger kontot, då får man se. Och så har vi, ibland har vi liksom lite gäster. Det har spelats en del Nintendo. Då Jakob till exempel håller på med Chrono Trigger. Och det är ju på SNES. Linnea. Som det nu står i chatten här. Linnea spelade Tales på internet. Och om ni söker på Kamratpatrullen på YouTube. Så finns allting där. Så kan ni kolla. Efterhand. Så finns det Tailspin, Chrono Trigger. Ja, då kan ni se. Vilka de andra fyra som spelar är också. Vad fan är på väg någonstans? Jo, jag ska ner i det här hålet. Mysigt. Bränn för dåren, för fan. Det ser ju jävligt nice ut. Ah, one of four. Snyggt att du länkar kanalen. Tack. Imagios pizza. Varför tog du fram vapnet? Ja. Är detta en skurk? Get out of here, all. You got okay. No business here. Det är lugnt. Start unload. Seriöst. Start unload.
104, du sköter länkgamet. Tack så mycket. Något. Tack. Aj. Alltså, de blir verkligen som gelé. Kaffe. Ja, han är en viktig punk. Jag missade det. Trågorna. De klippade ju inte genom magen, det var det som var fult. Leif K.P. Persson. That's good shit. Jag kan hosta vapnet, men jag kan också kasta granat genom att trycka fel. Det går minst lika bra. Okej, vi försöker en gång till. Vad är det jag säger ens? Hon tog pistolen i vägen. Så, tack. Väldigt liknande med Långbotten som person. Kom. Ja, vi har kört Lego Harry Potter. Det var samma stream som vi spelade klart första Secret of Monkey Island. Sen tog det slut skitfort. Så då var såhär, vad fan, vad ska vi hitta på nu? Då hade vi bara streamat i en timme typ. Så då hade jag Lego Harry Potter installerat. Så då var såhär, fuck it, vi kör. Okej, nu tänker jag att vi... Ja, det är jag. Det var jag och Vanda som körde. Jag tänkte bara ta en paus nu på några minuter. Jag vet att vi ska köra Monkey Island 2. Det kommer. Jag kan inte säga någon exakt datum, men vi ska. Jo, en kort paus. Så jag bara... Så, pausar spelet. Och så är jag tillbaka om någon minut.
Okay. Hoppas ni har saknat mig. Hoppas ni har sträckt på benen. Hoppas ni har haft gött kött i chatten. Jag känner mig redo och spänstig. Eller åtminstone redo. Hej, tack gud! Takmark ur inredning. Det är en säng. Det är en tavla. Måste de ha två, vad fan? Hur ska detta gå? Åh, hej, såg jag. Men vänd inte om. Så, tack. Är det någon mer som har dykt in och sagt hej medan jag har varit borta? Som jag kanske borde säga hej till i efterhand? Förutom då Sackhöjd och Xoggy som jag såg nu precis. Kom bort. Okej, han trillar ner i plumset. Som man gör. Det är en quest marker här, men... Kan jag upp imorgon? Allt om för Jönköping i Norrland. Okej, okay, nu är det sant, ska jag säga. Okej, okay. Vart fan kommer vi upp nu? Ah, perfekt. Bakom snusstationen. Där vi vill vara. Okej, så här förrådet där nu ska finnas bevis där kring Megans försvinnande, eller? Och ett kassaskåp som vi inte vet koden till, tror jag. Autopsy report. Nej, vänta, hon är död. Hon är inte alls kidnappad. Men vi såg att de bar iväg henne i början. Efter att Jensen flög in i väggen. Attackers are definitely professionals. Polisen skitsegare, ja, det var ju förvånande.
unidentified high-tech compound. Okay. Notice Brexit. Hackadax. Okay. Shit. Access granted. Yeah, därför behöver vi använda en sån här nuke virus, eller vad fan det var. Då stannar klockan i 5 sekunder. Så har man inte extra tid. Hej hej! Megans armband och hennes labbanteckningar. Holy Grail of DNA. Have to bury the truth. Not to discover, but how I reached my results. Okay. Bigger than Serif. Look at that. Intense. Men, okej, okay, nu är det en grej som jag minns. Från när jag spelade det här spelet första gången. Då har jag för mig att det stod att du beväpnade snubbar och väntade utanför. När jag kom ut därifrån. Men det verkar inte ha hänt nu. Men jag minns inte om jag hade koden då eller om jag hackade mig in i själva dummet. Det kanske är den avgörande faktorn. Men, Jensen, kom igen, du får ha robotarmar. Jesus. Ja, exakt. Själva syftet med kamratpatrullen är att vi ska vara... Det ska vara en god stämning och bara liksom... Inga tenta. Inga arslen. Bara goa lols. Stela Jensen, ja. Hej! En whisky på gatan. Fan, det är klart att ta den. Okej, nu tänker jag att vi kanske borde ha snackat med... Jag. Jag ska inte skylla mig på er. Borde jag snacka med snuten i receptionen innan vi byter oss in. Ja, styrkekramar till alla. Totalt ofrivilliga. Vi ger styrkekramen personifierad. Om det kommer in ett arsle i chatten kommer vi banna av helvete. Så det behövs ingen strategi, det bara banna rakt av. Om inte det funkar så är det gulag. Det är en alternativen. Här är också ett förråd. Som inte går att öppna. Nåväl. Frysa ut det med våld. Nätvåld. She knows what. Yeah, hang on just a sec. Shit. Jensen? Oh, yeah. Haas, surprised to see you here.
Yeah, well, I guess you're better at looking out for yourself than I am. I don't have time for your self-pity. I need to get into the morgue. That's it? Me again? No, forget it. I don't know what's going on with that body down there, but my orders come from the brass. No one gets in. First thing you say to me after almost 2 years is you want something? Should I have given you an order? What? You've always been very good at following those. Damn. Where do you get off being so self-righteous? You think I like this? Look at me. From SWAT team commander to a crummy desk sergeant in the Tumut precinct. I don't need this from you. I get enough of it at home. So either come up with something better than your usual attitude, or you can just forget it, because you came to me. Crush. Jesus. Men det är någon sorts konsensus om snygg polis i chatten. Vad fan händer? Vad är detta? Här är ett ägg med agg. Has a tendency to exaggerate and escalate. Diffused with care. Okej, så crush är förmodligen inte vett. What? Nothing to say. Men ta det lugnt, gubben. Okay, look, you're angry, and you've got a right to be. I'm putting you in a bad position, but I have to get inside that morgue. I won't let it get back to you. I'm always in a bad position. I mean, you can get up with the interview, Stella. This isn't fair. Why are you doing this? Putting me between a rock and a hard place again? You want me to sacrifice my job to save your boss's ass? And if I lose my job, my life goes into the toilet. But you don't even care about that, do you? Inte direkt, men det kanske inte ska säga. Dålig stämning, en chill. Relaterbara vinkor. Ja, där har vi ett Twitter-namn om något. Don't put this on anyone else. We both know the real reason you're stuck here is that you feel guilty about what you did. And until you face up to that, this is where you're gonna stay. Whoa, that's harsh. Mm-hmm. Everything goes back to that day. Oh, jävla persuasion level sköt i höjden. He was dead before I did that. He chose to make himself a weapon. And he could have gone through us like tissue paper with those augments of his. That's why you ran off. You just couldn't take that. Inte skjutit barnet, men fan vet jag. Wayne, are you getting careless? That empty pill bottle in the trash over there. Didn't you know antipsychotics are included in the force's zero tolerance drug policy? Uh-oh. Okay, Jensen, I only need them until I get things sorted out. You can't do this. It's not right to use them against me. They'll fire me if they find out. I'll lose my pension, everything. But you would, wouldn't you? Fine, you're cleared. I'll tell the guys to let you through. But I'll never forget this. Well, that's a promise. We come on to see it again. Get lost. I mean it. Lies of me. Well. Shepard. Jensen, what the hell are you doing here? Station's supposed to be off limits to all non-essentials. You don't even fucking work here anymore. Yeah, well, fuck you, dude. Armed and very dangerous. Alias Skullboy. Så. Ja, han har skjutit ett barn. Alltså jag vill minnas att... Alltså backstoryn är ju då att Jensen, som vi spelar som, han var ju med i SWAT tidigare. Och så har han vid flera tillfällen nämnt sig någon oklar incident i Mexican Town. Och jag gissar att den där snubben var med då också. Då råkade göra lite skit. Uppenbarligen fick han fortfarande jobba kvar utan att sköta barn.
typ toa. Jag vet inte om det. Jaha. Sweet. Och för smidigt att... bara såhär... tappa sin PDA på muggen. Men men. Vad vet jag? Men så det var bara okej för oss att gå ett till. För morgon? Ja. Liksom annars om man... får en säng, åh herregud. Men han vill inte snacka med mig. I can call somebody to throw you out. Okej. Okay. Jag har inte toaskärmarna. För den här ögonreklamen vid pissoaren. Ett genomgående tema. Men då, när vi var i gränden bakom där vid det förrådet. Så där finns det ju en... finns det en steg upp. Så då kommer man liksom... då får man... ja, man kommer in på övervåningen helt enkelt. Och sen får man liksom smyga sig ner. Hela vägen. Så här förbi 70 000 poliser. Jag är ganska säker på att man inte får mörda någon av dem. Då blir det dålig stämning. Så inte jag personligen har någonting emot det, men... oh, okej. Där vi nämner vapenförrådet. Tror ni att vi kan... han är utmanar själv där inne. Kameran når inte dit. Eller? Fuck. Det gjorde den. Sådär. Det här kommer säkert gå i helvete på något sätt, men... security hub. Nu snackar vi. Men jag sköt inte, jag bara... satte en pil i halsen. I helvete. Nu blir gravteorin med skiten. Access granted. Och fuck, jag borde ha sålt massa saker via. Helvete. Ja, ah, den där kan jag dumpa. Den lika så. Den där kan man inte montera på någonting. Så. Vad är jag på att kidnappa? Vad fan händer? Jag är så upptagen med mitt inventoritet så att jag missar allt drama i chatten. Jensen tappar all sin spagetti. Peps Persson! Nu är jag med. Rate of fire. Nu man kan... nej, sätta fan. Det här kommer bli fan den bästa episoden med... i världen. Sådär.
kan driva på sig sådär. Nej, okej. Okay. Okej, okay, kanske borde gömma den här snubben. Så. Men det är verkligen Tetris, vad fan. Det är jävla pusslande för att få den skiten att gå upp. Streama Tetris. Alltså jag var asbra på Tetris. På mobilen. För låt säga 10 år sedan. Så jag kan bara plugga in det och sen kör vi. Okej, okay, Captain Pen. Vad fan ska jag hit göra? Ah. Han hade mer info om Megans utredning. Kommer jag nästa nummer? Skita mer sådär. Vart ska vi dit? Åh gud, han kan få upp det här. Access granted. Så, du ser ingenting. Enda problemet nu är liksom att alltså, retropatrullen är väl inte liksom officiellt en grej. Det är mest en någonting som ni har myntat i chatten. Dock att vi kör ganska mycket retrospel då och då. Så det är väl stämmer ju på sätt och vis. Access granted. Mander Day. Joseph Mander Day. Okej, så det är någonting mysko med den där. Hacka vänner som vi träffade förra gången. Zeke Sanders. Född 90. Wow. Okej, okay, så det var någon jävla bullshit som skedde där. Min favorit Pokémon. Fan, det är en bra fråga. Jag tycker om Sceptile. För att när jag körde förut så hade jag en Sceptile som jag fick upp. Fick upp den till level 100 och sen. Och sen var byckaren liksom, mellan spel. Så den hängde med mig länge, den lilla Sceptile. Så jag säger nog på en Sceptile. Nu vet jag inte vart vi är på väg. Oh, dance bar. We're talking about some serious crimes. What are you talking about, man? My brother's missing and you want to charge him? All right. Let's try this again. Drainer took it on Nintendo. Nu får vi fan förklara det. Motivera omgående. Åh, kan du dra in honom här? Kom
No, Live of an Alien. Tänk också att han kommer att typ på helvete se vad kalas när han vaknar från den här sömnpilen. Sätter sig upp, slår pannan i taket. Okej, då var vi färdighaxade med sidequesten. Så ska vi bara sticka och snacka med Megans morsa. Efter att vi är... Ja, det var utgången. Men först ska vi ner till bårhuset. Ja, men verkligen. Jag fick återuppleva skräcken från Alien Isolation. Men ja, alltså Nintendo är väl... Jag tyckte mer om Nintendo förut, vi kan väl säga så. När jag var yngre. Nu tycker jag mest att de bara gör den. Ja, men de är... Det har alltid varit, men de är, känns ju extremt pengahungriga. Typ såhär, det var någon snubbe som skulle organisera en typ Pokémon-fest. Eller vad fan det var. Och så använde han liksom typ en bild på Pikachu. Och någon annan jävla Pokémon. På inbjudan. Och så blev han stämd på $4,000 av Nintendos advokater. Och de bara liksom... De vägrar ge sig. Även fast han liksom har ställt in festen och allting. Och jag är ganska säker på att jag får vara här. Ha! Schackmatt. Nej, det händer grejer. Sorry, baby. Can't do it through the bars. Kör, grabbar. Hey, man. You can't just barge in here. Okay, visst det. Can I help you, buddy? Buddy. Jag ska ta en titt på en security hub. Hackar en mitt framför era ögon. Ja, okej. Okay. GameCube var jävligt nice. Jävligt snygg. Bara så rent... Bara hårdvaran var jävligt snygg. Fort, det här vet inte oss. Access granted. Så jävla onödigt egentligen. Men fuck it, vi fick XP. Alltså jag har ju en plan på att köpa en gammal GameCube. Och då försöka hitta den som är trasig. Och sen... Åh! Och sen liksom... Varför jag vill ha en trasig efter att jag tänker liksom tömma ut innan mätet på den. Och sen stoppa i en Raspberry Pi. Och göra en sån emulator station.
Först måste jag bara hitta den till varsin GameCube. Men jag tänker att det är behändigt, för då har jag liksom ett bärhandtag, en piffig liten låda som allting är i. Ja, det blir behändigt liksom. Varför har okay, någon har typ 1000 t-shirts i sitt kort? Jaja. Wow, där kom du, chefen. You're supposed to be here, sir. I thought the station had been locked down. Nej, det är inte så. Du. Okej, nu är vi på parti. About time. You the home sec guy was ordered to wait for? Tell Manderly I didn't get the memo until I was halfway through the autopsy. By then, it was too late to close him up again. Right. So you recovered the neural hub? Tricky bit of work that was. A few inches lower and the bullet would have fried more than just the pedod connectors. As it is, I can't guarantee you'll get anything useful out of it, other than the fact that it's been modified. Modified? With what? Some kind of wet drive. But hey, I didn't look. Ultraviolet means ultraviolet, and I know how touchy you guys get when it comes to matters of national security. He's all yours. The hub's been detached, but I left it in the skull as ordered. Now, if you'll excuse me, I got paperwork to fix. Oh, dude. Okay, så här är alltså då hackern som vi träffade på förra gången. Och som då sköt sig i huvudet. Yeah. Boss, I got the neural hub. Brain chip. Looks like it's been modified with some kind of wet drive. Pritchard should have a look at it. No, don't bring it here. Frank's not finished running his diagnostic, and I don't want to risk connecting any tech to our networks till he's done. Especially if the tech is military. So what do you want me to do? Take the hub to your apartment. I'll have Frank contact you there. That could go. Super fun. Jag tror det här är typ första gången som jag har gjort det här som man ska, antar jag. Annars har jag liksom smugit in. Och ja. Krånglat till det. Om man inte gör så här så att man liksom snackar med snubben igen för en. Lurar sig in och så. Då måste man ju liksom smyga in via taket. Eller någon bakdörr kanske. Och sen när man då hoppat nere i ja, och plockat chippet från liket där, så har för mig hela stationen typ sett på alert eller någonting. För att han då obducenten var, vänta nu, du ska inte vara här. Någon sån skit. Okej, vart ska jag? Ska hem. I det där lilla huset. Och där står Cassandra Reed. Hoppas jag. Nej, hon kanske inte är inne. Ja, där är hon från. Found anything? Please, I've got to know what really happened to Megan. Complete quest. I've investigated all of Detective Chase's leads. You were right. Something was off with Megan's case. So, what did you find? An officer assigned the case was asked to get rid of a major piece of evidence. Footage from one of our intellicams showed fuzzy images of the attackers bringing something inside the labs. What? What were they bringing in? I don't know.
But for someone higher up to want that evidence gone, it must have been important. There were only three people who got out of the labs alive. Me and two others. One died in the hospital a few days later. The second one, a lab tech, was ready to give a detailed description of what he saw. Funny thing is, by the time the investigators got to him, he couldn't remember a thing. You sound like you don't believe that. I don't. Not from the reports I've read. I think someone got to him first. Jag får snacka skit om Dark Souls 3. Jag är hype. Men jag tycker om ettan och tvåan så det kanske är det. Mina knakande knogar. Har jag något problem med det eller? I got my hand on a test report that confirms what was bothering Chase. The attackers used excessive measures to make bodies and equipment unidentifiable. Oh my god, Megan. What do you make of this, Adam? I don't know exactly. I guess the idea was to leave no traces, no DNA evidence that would link back to them. But it just seems a bit too convenient. Someone in the government, a man named Manderly, ordered that a specially appointed medical examiner perform the autopsy. He bypassed the local ME. Simply put, that's not a good sign. It sure doesn't sound good. So what you're telling me is we couldn't find anything. We're going to play Dark Souls 2. No. It's so nice. But one thing's for sure. Somebody's been hard at work covering up and destroying evidence related to this case. Somebody with power. Who wanted to erase anything that might have made the investigation linger. I'm sorry, Cassandra. I wish I had more tangible answers to give you. But I did stumble on something I think you should have. I found Megan's bracelet. I'm sure she'd want you to have it. Oh, Adam. That's very kind of you. Her grandmother gave it to her. She loved that bracelet very much. Thank you for all you did. And, do you know exactly how Megan died? Alltså, grejen med Scholar of the First Sin är att om du ska köpa spelet nu och inte ha det, då ska du köpa Scholar. Men det är ju hela spelet. Det är ju inte en DLC. Det är liksom en omgörning. Så du behöver ju bara köpa liksom en av dem. Och Dark Souls 2 var liksom inte... Det var inte skit i enemy placement. Det var liksom helt okej. Men det som är nytt då i Scholar of the First Sin är att de har lagt till fler fiender. Och flyttat runt dem. Så man är ju van vid vissa placeringar och så. I read the reports. She didn't suffer, Cassandra. I can promise you that. Thank you, Adam. It's not much, but it still brings me some comfort. Då får du liksom spelet och en DLC och allting. Don't worry, Cassandra. This is not over. I don't know how or when, but I will get to the bottom of this. I knew I was right to trust you, Adam. But please, be careful. It's strange. I thought knowing what really happened would make me feel better. But nothing will ever justify this. My daughter is gone, and I'll never get her back. I wish I could be sure she gets justice. Trust me, she will. What? Oh shit, dataspel. Eller en stillbild. Solotto. Okej. Okay. Det var en jävla PSP-kopia. No offense, but if it were up to me, this place would have a no-og policy. Jesus! Tack för den. Vaktis har inga skill. Where are you, Jensen? I haven't got all night. Pritchard, on Pritchard. I'm almost in my apartment now.
Well, when you do get in there, connect the neural hub to your computer. I've created a secure tunnel, and I'll take over remotely. You can access my personal computer. Who do you think configured your security protocols? Ja, dels är väl Halloween-ringen. Men sen brukar vi, det brukar väl också vara en separat höstrea. Ja, för mig. Mr. Jensen, I fixed up your apartment real nice. That special request you asked for works like a charm. Okay. Då röker vi hallen, vad fan. Mm. Ja, så det blir liksom åtminstone två steam reor kvar på det här året. Nu då höst och eller Halloween. Ja, och sen jul och nyår, när vinter. Fan, jag sitter fast i dubbelkammen. Fingrar så ofta. Den mest fuckade kran jag har sett i mitt liv. Vad i helvete? Nej men fan, 104, det är bra. Det är ju mer snack, det vet du. Är det en 16? Coolt. Klockpyssel, seriöst. Men Jensen verkar ha en grej för att säga. Pillig mekanik. Ja, en gammal mekanik. Och sig. SMH. Ja, det är verkligen Blade Runner. Med den här belysningen, inredningen, allting. A casual assault rifle som man ligger på bordet. Now that being said, en fuck off stor TV. Som precis bländade mig. Pillig mekaniken chillar. Ah, ja. En telefonkatalog med info. Soft. Varför är flingor här för? Index. Pritchard, the hub's connected. Ja, the life is in. Now be quiet and let me concentrate. Blade Runner tanke bakom. Pritchard, not his entire genetic history. That's not his DNA. It's the data he was trying to steal from us before he. My God, Jensen. Your suicide hacker didn't kill himself. Uh-oh. You obviously didn't see his brain splattered all over the floor. No, you don't understand. The wet drive modification in this chip, it allows someone to hack through you. It turns you quite literally into a human proxy. So he wasn't what? Someone off-site was doing the actual hacking. Exactly. And whoever it was tried to hide his location by using multiple satellites. But I may have just traced him to here, an abandoned factory complex in Highland Park.
Get me the address, Pritchard. Because if we're lucky, whoever pulled our terrorist strings might still be there. Peace, woman. Hiding hole. Ah, Paloma. Fucking äntligen, var du varit? Adam, it's David. Let me guess. You're sending me to Highland Park. Not just yet. Frank's figured out why the network's been compromised. There's a persistent transmission coming from Derelict Row. Street gang territory. Well, our dead friend was posing as an Antioch. Who better to hide with than the D-Row Ballers? Right. D-Row Ballers. That kind of stash, huh? Shit. Vad kan vi... Aha, så mycket bilar. Aha. Jag måste bara testa den här Peps för att jag har aldrig använt den. Jävlar. Exit. Shit, kan vi flytta en kartong flera meter? Den här mörden åker. Bekvämt. Jesus Christ, vad fan är det för bössa? Smyg och kolla på jobbet där. Kan man hälsa på Loma att hon är en jävla nörd? I och med att hon inte hör mig. Jag skulle bara testa hur bra den jävla Pepsi-bössan var. Och svaret på det var jävligt. Ja gud, hon hjälper Paloma att hitta något spel och köra. Hon ska streama på söndag. The transmission. Okay. Nu ska vi bara in i godtyckligt gängområde. Before you ask, no, your mirror has not been replaced, Mr. Jensen. What the hell is playing?
Alltså bra Nesospel. Åh shit, det är Telltale-regeln. I'd appreciate it if you instructed your street informants to use more conventional means of contacting you. What are you talking about, Richard? I mean, I found a message stapled to your door. Colo, alley off Bagley Avenue, Ezekiel. How cryptic. That's near Seraph HQ. I'll look into it. Oh, and it's Cholo. The mysterious informant, named Ezekiel. Can it be Zeke? Zeke Sanders. Keep out of this, Hanser. Get lost. Oh, this is me. Not my chef. Fucking hell. Detta vapen. Då vi tar någon väg. Vänta, hur fan går vi nu? Okej, vi ska... hela vägen hit. Ja. Förinta soporna, ja. Sopor, you have failed this city. How may I be of service? Han känns som merchanten i Resident Evil 4. How may I be of service? Men ja, det är gubben. Det var bara en fråga. Granaterna kommer aldrig använda. Always a pleasure. More like på skit. Schacknat. Nej, det är en limbo-klinik. Varför springer det långt ut? Mitt content blir lidande. Police incident. Nu har skjutit ett barn till. Nämen. I see you got my message, Cameron. Sanders. You're taking a risk meeting this close to Seraph headquarters. Same risk as you, considering you're the one who let me go. But I don't plan to stick around that long. Yeah? So what's this about? I did some house cleaning.
after the plant. House cleaning. And I turned up some intel on a gearhead motherfucker who used me and my brother. Chink left the pocket secretary behind. Don't say who he was working for, but it's got access codes, names, shit like that. Why are you giving it to me? Maybe I don't like feeling like I owe you. Or maybe I figured I'd send a snake to kill a snake. Take or to leave it, pendejo. Either way, my debt is paid. Get lost, perro. You got shit to do. Återigen, det här modet med att ha typ en hängesnara kring halsen. Ja. Ja, du säkert. Det är bara för det. Okej, nu ska vi till Derelict Row. Hela vägen dit upp. Här är vi igen. Jag tror fan det har en poäng där. Alla i framtiden har kraftigt försvagade nackar. Men fan slänger vi en hel varmkorg på soporna? Dagens kids. Snuten som vi snackade med förut. Ja. Augmented and aggressive. Too augmented, too aggressive. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag... Nej, jag har inte gjort en enda takedown. Under hela det här sättet. Jag kan bara visa hur en gör. Så där är en variant. Och så är vi lite även non-lethal där man bara slår dem som en jävla container i huvudet. Men också då att man typ så här fucking spetsar dem med svärden man har som armar. Det är bananas. Våldsvänstern. Ja, men fan, jag var tvungen att visa. Sätt ett exempel. Vänta nu. När fan blir det här för barn? Det är totalt barnförbjudet. Jag vet inte vad åldersgränsen är på här. 15 kanske? Okej, okay, så vi ska in dit. Det känns ju... Wow, där var en läglig liten tunnel. Det här känns inte helt genomförbart annars. How would you book me a trick inside the room? What if some shit goes down? How am I even gonna get out of there? This DRB turf, asshole. Don't try it. Crazy. They ain't just gonna let you go through the front door. Jesus, for Lord. What'd you say? I ain't crossing no stores on account of your bullshit. Bullshit? Det här kommer inte funka på något sätt. Hur fan? Sönder betongen.
en PC-betong, men vad fan. Men kan du... Lyfta hela lite. Så ja. Let me see. Don't come no closer, Slick. Back off. Son of a bitch. We didn't have it in. Well. Jag känner att jag har en tydlig plan. På ungefär. Sen att det bara att det går åt helvete i annan. Det är ju ett problem. Kan detta funka? Det ska döva. Okej. Ta en tur upp för stegen. Ghost or noob? Ja, men jag ghostar ju som fan. Och vad i helvete har hänt här? Jensen! How can I help you, Francis? Jensen! You know why I'm contacting you. The transmission that's making a mockery of your security efforts? It's keeping a back door open into our network. None of us are secure unless you find the antenna that's sending it and shut it down. For you? Anything. For you? Oh, fan, vänta. Jag tror att... Det var ju diskret. Kanske inte riktigt såhär the ghost way of doing it, men... Vad hände? Jag fucking slog genom väggen. Holy shit! Fuck. Nej, det räddar vi inte. Ja, men jag vet inte om jag skulle dö. Vi försöker igen. Så. Ja, fan, fuck it. Jag vet inte mycket dövformat, men det var människoformat. Typ. Den humana revolutionen, ja. Det var ju fullt humant. Förstår
что вспоминал. Сувафан танки, да? Activation cost 2. Kan jag överleva i alla fallet? Jag tror man inte. Nej! Some fun. Oh. That would go now. Thank you. I guess I can't have a count there. What a shame, ja, verkligen. Ha! Smaka på den. Parkour på hög nivå. Nu är jag vanligt en snubbe. Så då kan jag låta den där gå, okej. Okay. Dude. Nu knep it. Hehe. Åh nej, nu blir det bara Half-Life 2 pussel. Eller? Nej, det är inte ett pussel, det var från färdigbyggt. Att jag kan tycka att när man borde ha märkt en gång jag slog igenom väggen. That's it. Some stranger officer keeps supplying us with enough firepower to take out a small army, and all you know is he talks funny. There ain't no such thing as a free lunch, you know. What does this guy want in return? Kid, all I know is that sneak in job we've been waiting to do for ages. This mech is giving us the perfect weapon for it. Keep your mouth shut. And don't blow it for us. Ja. Så jag ska hoppa ner till dem. Rocket launcher. Seriöst?
Okej. Vi testar igen. What was that? Att din polare dog. Så. Jag känner inte att jag har jättebehov av raketerna. Oh, en kod. Till någon sorts mystisk låst dörr. Ja, det är snygg upp. Och så att det här känns som världens bra omväg för att få en kod. Och raketer, förvisso. Herregud, vad fan är det här för stället? Känns det någonting som är rätt över Arkham Asylum, där Arkham City så nu. Nej, vänta, det här var inte... Det var mer kyn. What's all the fuss about this augmentation technology? Nej, bara fråga. En data. Med samma kod till det mystiska rummet. Kan det vara till den här dörren kanske? Som jag liksom öppnade inifrån. Vem vet? Wow! Där stod de. Ja, this door. Mystiskt. Ja. Seriöst. Strategiska avlopps. Kulvertar. Tänk om man kunde täcka över den där, va? Manshål. Pryttlar. Oh, ammo capacity. Soft. Vilken kan vara den? Nej. Alltså den här pistolen är fan... Så sjukt jag tricked out. Dope fish. Problematiskt. Och jag bara sprang runt hörnet och bara, åh, kolla, det är någon här.
Så. Jag gillar att jag helt har gett upp non-lethal-spåret. Nu är det bara så här. Långa headshots i hela dagen. Feta no-scopes. Swag. Sånt där. Power bars. United in their cause to fund. Vad fan gick jag hit för? Det här hjälpte inte så mycket. Eller ska jag upp här kanske? Ja, kolla, det var en fucking stege. Dum. Never mind. Någon liten pipa. Åh, fucking mina. Det var kul. Jag får man bara gå det så här mera. Det gjorde mig inte alls det. Fuck. Sitter någon precis här? Nej. Ja, han sitter där på hörnet. Jag förstår. Lina, hon lägger mina. Ja, fan, kom fram här nu. Kära barn. Dags för peps. Så. Jag får förvisso mer XP av att... Ja, men alltså det satt minor på väggarna. Och så vet jag vet så är det enda sättet att... Ja, men om att... Ja, skjuta på dem. Helvete, vilken svung det var jag där.
Ну, уже, да, у нас sending is unwilling. Where have I been help? Ah, en lägre helikopterplatta som jag kanske kan bli hämtad ifrån. Om jag håller sig med. Finns inga stopp här. Ah, fuck it. Dags att haxa. Access granted. Stop, worm. Inactive. Boss, is that back door still open? No, good job. Frank just sent me the all clear. Now it's time to find the bastards who attacked us. Farida, are you standing by? On the line, boss. Jensen, you reading me? Loud and clear. Stay close to the antenna. Pritchard sent me the coordinates for it. I'm coming to pick you up. Soft. Go to the helipad. Oh, the bokdagen. Ett steg upp. Landa på mig! Nej, jag kan inte gå fram dit. Fan. Knakar mina knokar. Så jag lägger in knakvarningar. So scout around and look for anything unusual. I'll keep monitoring the frequency in case it suddenly goes active. Men vad fan hamnar vi nu? Nu blir vi bara flugna till en mystisk fabrik. Abandoned factory, okej. Är de här banditer eller snälla? Yo! What's good, man? You looking for some new toys? I can make you a good deal. I could use some information. I could tell you some shit for sure. What you want to know? You guys seen anything suspicious going down around here? Suspicious ain't the word, man. All types of caravans moving in and out of here. They're going all out. Who is they? Well, that's the problem. These motherfuckers ain't consistent, for real. Mm-hmm. The feds were buying up all the land from the textile manufacturers until about a month ago. That's when some started going down in this bitch. Something real. What'd you call it before? Suspicious. Word, suspicious. Something real suspicious started happening. These spec ops moved into the factory and started running some sort of major operation. Mm-hmm. Picked off my brother for trying to set up shop in the area. Rest in peace, Big Rizzle. Yeah, Rip. These spec ops still around? Yeah, no doubt. Yeah, they got a patrol unit in the courtyard, and they got snipers on the roof and shit. So everything. Thing is, I saw some government vans lurking around, so it looks like they'd be moving the party somewhere else and making way for the feds once again. Thanks. All good. Anything else? Might be a good idea. To start. What do you have? Shit, son. We got some hot items right now. Check some it out. Hot items. What you need? Hoppsan.
Good idea. Here you go, son. Anything else? I could use some more ammo. I have a crossbow. You're gonna get a crossbow. Ja, precis. De lever i Detroit, i då ett USA som verkligen håller på att kollapsa. Och så bara, har ni sett något misstänkt? Men jag har fucking alltid misstänkt. I'm good for now. Thanks for the offer. All good, son. Peace. And watch your back. Ja, alltså det är verkligen så här. För att de har försökt få dem att liksom se lite levande ut typ. Så jag säger, ja men du vet, så som fullt vanliga människor gör, bara står och typ hoppa och dansa åt alla håll och kanter medan de snackar. Alltså jag har verkligen inget minne av det här och jag har ändå spelat spelet. Och det här är liksom... Ja, en standard, en del av liksom main... Nej, men alla är Stan från Monkey Island. Ja, om ändå du. Åh, Stan. Okej, okay. Cutscene time. Det är fan ingen low-key Stan och high-key Stan. Åh nej, en truck! Åh oh, shit! Merc Ducks. De där var med i attentatet i början. Det var han som slängde Jensen genom väggen. Manderly was supposed to have that morgue locked down, but somebody got to the corpse before we did. Still reconfigure. Track this Yahoo down. It's too late for that. Track the Yahoo down. But what about the Dutchman? No loose ends, Bennett. I'll make the call. Malik, get out of sight now. Why? What's going on? They're here. The mercs who killed Megan and her team. Fuck. I'm going in. Well, shit. Oh, cement. Ja, men jag, det är ju dock Director's Cut jag spelar. Så bossarna är inte lika hemska. Eller åtminstone som de gjort så att det går att sänka dem. Även som liksom som en stealth-späckad karaktär. Som tror jag. Men det gick ändå helt okej när jag körde originalversionen för ett år sedan eller vad fan det var. Men ja. Do you, Yahoo? Men nu har vi kommit något plottdags. Plottdags. Plottmässigt. Så nu är vi den här mystiska fabriken. Och i slutet av här så kommer en boss. Men det tänker jag att vi tar nästa gång helt enkelt. Så det vill säga att jag tänker streamen är klar nu.
Men jag menar, alltså, om vi har några tittare kvar som bland oss som inte, som bara har hittat oss via Twitch, så kan ni, kan ju följa oss på Twitter, kolla på vår YouTube-kanal, vi är Kamratpatrullen överallt. Jag tror fan vi har typ alla sociala medier. Vi har en Facebook-sida som vi inte använder så mycket, men den finns. Och så har vi, ja, vi har Twitter. Sök på Kamratpatrullen på YouTube så kan ni se alla gamla streams, inklusive då första delen av Deus Ex, om ni vill hänga med i plotten. Men ja, annars får ni ha en fortsatt trevlig torsdagkväll och tack för att ni kollade. Och jag tror att nästa streamare är på lördag, och då är det nog Jakob som... Nu minns inte vad Jakob ska spela, men jag vill minnas att det var nice. Så ja. Fan, håll koll på Twitter och sen kom hit på lördag.